En mixer som har både inbyggd USB-spelare och massa effekter. Ställbart djup på effekten också. Och trebands-EQ på varje ingång. Fantommatning. Och ställbar panorering. Peak-indikatorer. Ställbar effekt på varje kanal. AUX för en extern effekt eller för monitor. Panorering, gain på varje kanal. Insert. Och sen är det stereo line på tre kanaler. Och sen är det både balanserade masterutgångar och obalanserade masterutgångar. Hörlursutgång, effektutgång, AUX för monitor. Inspelning. Så den har allting som behövs. VU-mätare. Reglage för USB-spelaren. Så det är en smutt liten schysst mixer. Och den levereras också med ett rejält nätaggregat som är 12 VA. Som är IP-godkänt dessutom. Av någon anledning. Så den heter 171. 168 171.168 och finns på www.billebro.se. Yes.